och välkomna tillbaka! Jag tänkte att vi tar och fortsätter med vår burkskjutare och det vi vill göra nu är att faktiskt skjuta ner burkarna så när jag träffar min burk så ska jag lägga på en liten kraft på den där punkten där jag träffade burken. Och på det sättet ska vi kunna putta ner burken så vi tar väl och hoppar tillbaka till Unity och tittar på hur vi kan göra det där. Vi ser i vårt skript att vi skriver ut, skriver ut Collidens namn. Vi kan faktiskt skriva ut var någonstans vi träffar den här också. Vi tar och fortsätter vår utskriften. Punkt. Och vi kan här skriva ut information om våran hit.point Point heter nämligen den punkt som vi träffar den här saken i. Vi sparar, hoppar tillbaka till Unity och provar det där. Jag skjuter på min hylla och vi ser ner i informations listen här nere, ner i vårt vänstra hörn. Att vi träffade en punkt och den punkten vi träffade är 0,6, 1,2 minus 9,9. Jag kan nu fortsätta att träffa här och som vi ser så ändras x koordinaten av den anledningen att vi förflyttar vårt skott i x-led. Eh, Eftersom hyllan står i mitten som vi träffar här borta någonstans. Så får vi då 2, någonting. Nej förlåt, vi får... Vad har vi Ja. Vi ser i alla fall att vi träffar de här sakerna och vi får information. Och den informationen vi får är om den punkt som vi träffar. Om vi träffar på sidan här så ser vi att oavsett var vi träffar så är x-värdet alltid 2,5. Och det berättar då att på den här prylen så är det alltså x-koordinaten vi träffar på. Så när vi skjuter iväg en ray, om vi springer långt bort här och skjuter iväg en ray så ser vi då att vi får information om var någonstans som vi träffar helt enkelt. Den informationen om var vi träffar tänkte jag vi skulle ta och använda oss av. Så... För att göra det lite roligare så hoppar vi in. Vi har ju en burk här och den här burken vill vi greja lite grann med. På min burk så vill jag lägga till en rigid buddy. Eh, rigid body gör ju det att vi får möjligheten att kunna eh, göra saker som har med fysik att göra. Så jag säger head component. Lägger till en rigid buddy på det där sättet. Rigid påverkas av gravitationen. Strålande. Så nu har vi gjort det på vår burk. Så nu innehåller burken det där. Jag trycker på Apply för att det ska slå igenom på alla burkar. För jag tänkte vi tar och gör några burkar till. Eh, vi har ju gjort en prefab med vår burk. Så vi tar väl helt sonika och eh, tittar på det här ovanifrån och så tar vi vår burk och duplicerar burken. Flyttar den lite. Duplicerar och flyttar. Så att vi får lite burkar här uppe att skjuta på. En burk till där. Så nu har vi en drös med burkar. Kanske lite för många burkar. Vi tar bort den sista burken. Här har vi en drös med burkar som vi kan skjuta på. Placera dem lite sådär. Lite jämnare tar vi och placerar ut de här burkarna. Eh, för att få lite ordning på torpet här så gör vi väl en... Vi eh, gör ett nytt tomt spelobjekt. Resettar det där spelobjektet och kallar det för Mina burkar. Och så tar vi alla våra burkar och flyttar in under mina burkar. Så. Vi har nu flera stycken burkar och vi kan väl ta och testa om det där blir bra. Jajamensan. Här har vi våra burkar. Vi kan träffa. Och vi ser här nere att vi träffade burk i en viss punkt. De olika burkarna kan vi träffa och beroende på vilken burk vi träffade så får vi tillbaka information om vilken punkt som vi träffade burken i. Strålande! Nu har vi flera stycken burkar. Och Det jag tänkte nu är att vi ska ta och lägga på en kraft så att vi skjuter ner de här burkarna. Vi hoppar tillbaka till kod Och Det jag tänker mig nu är att när vi träffar en burk, det vill säga när ytan vi träffade på har en rigid body. Om det är en rigid body- så är det ett fysikaliskt objekt. Burk exempelvis. Hyllan har inget fysikaliskt objekt så vi kan skjuta på hyllan hur mycket vi vill. Det händer ingenting. Däremot när vi skjuter på en burk som har en rigid body- då ska saker och ting hända. Vi fick ju information från HIT var alltså raidcast funktionen returnerade en hitpoint och den här punkten vill jag nu skapa en kraft på. För att kunna putta ner den här burken så vet jag punkten där vi träffade burken och det jag gör är att jag lägger på en kraft på den här positionen för att på det sättet Putta ner burken helt sonika. Vi tar och hoppar in i vår kodmiljö och det vi vill göra nu är inte bara att skriva ut information om att vi faktiskt träffade burken. Vi vill då ge en kraft på den här. Först och främst så vill vi då kolla om den här saken som vi träffade, den här prylen som vi träffade, har en rigidbody Om hit.rigidbuddy inte är noll, Om den är noll så har vi träffat någonting som inte har en rigidbuddy. Men om hit rigidbuddy inte är noll så betyder det att vi har träffat något som har en rigidbuddy. Den här rigidbuddyn vill vi ge en, en kraft på. Hur gör vi då det? Ja, vi känner ju till vår rigidbuddy. Så det vi vill göra med rigidbuddy om vi trycker på punkt. så ser vi att det står Add Force at Position. Det där låter ju helt rimligt. Så add force at position, det är det vi vill göra. För att ta reda på hur man gör det så kan vi markera ordet och gå till definitionen av det hela. Rigidbody add force at position. Fungerar. Vi kan läsa i texten hur det fungerar här. Och vi kan se här hur vi använder det. Eh, vi har en Ridded som vi lägger på en Force at position. Och då vill vi ha en eh, riktning. Och vi vill ha en position. Strålande! Vi tar och eh, använder den där informationen och går tillbaka till vår editor. Vi vill ha en riktning. Och... Eh, hur får vi då reda på riktningen som vi ska använda oss av? Faktum är att det där är ganska enkelt. Vad har vi för något att utgå ifrån? Vi har ju en ray och ray innehåller ju den riktning som, som vi vill använda oss av. Vi vill ju inte, om vi skjuter på en burk så vill vi inte att den ska studsa rakt åt vänster. Vi vill att den ska fortsätta åt det hållet som våran eh, ray har naturligtvis. Så riktningen får vi reda på att fråga vår Ray. Vad har du för direction? Kommer upp här. Strålande. Så våran direction vill vi ju använda oss av. Eh, om vi tar och eh, börjar med det där. Så andra positionen var ju vilken vilken position är det som den här kraften ska utgå ifrån? Vi har riktningen på kraften och nu behöver vi även punkten på kraften. Hit.point är ju den plats där kraften ska utgå ifrån. Vi sparar. Tillbaka till Unity. Och provar det där. Jag går fram till en burk och trycker. Burken ramlar ner. Jag trycker på min vägg. Väggen ramlar inte ner. Men om jag trycker på en burk så ramlar den ner. Jag tycker dock att burken ramlar ner lite långsamt. Jag vill ha lite mer kraft i mitt skott. Så... Vi tar och multiplicerar det här med exempelvis 100. Såna här saker ska vi ju såklart inte ha. Vi vill ju inte i koden att det ska stå massa siffror. Det är ju klart trevligare att ha en variabel definierad för det där. Det skulle vi faktiskt kunna ta och göra. En variabel som gör att jag via gränssnittet kan bestämma hur kraftig kanon jag skjuter med. Så istället för att skriva siffran 100 rakt upp och ner där. Så kan vi ge den ett namn om vi ska ge till exempel eh, shot force. Och sen så hoppar vi upp och definierar en variabel som vi kallar för en eh, Public Int ShotForce. Vi kan väl initiera den till någonting också. 100 exempelvis. Så hoppar vi tillbaka till Unity. Tittar på min fps kontroller FPS-controllern har nu ett skript, play controller, och vi har en shot force som är 100. Om vi tar och eh, kör play på det där. Går vi fram till en burk och skjuter. Bang! Då flyger det ner med lite större frenesi. Väggen kan jag träffa hur mycket jag vill, men eftersom väggen inte har en Ridded body på sig så kommer den inte att ändra sig. Vi skulle kunna testa det där om vi tar vår hylla. Och på vår hylla så lägger vi på en Ridded Buddy. Vi ska snart ta bort den, men om vi lägger på en Ridded Buddy på hyllan och skjuter på hyllan så försvinner hela hyllan nedåt. Så våran add force position verkar fungera alldeles, alldeles överstrålande tycker jag. Så Sådär. Eh. Vi kan nu gå runt i vårt spel och helt enkelt skjuta ner våra burkar. Jag tog bort som ni såg den här rigid buddy som vi hade på vår hylla här. Men jag kan nu skjuta ner våra burkar ifrån olika håll. Och Eftersom burkarna nu börjar rulla iväg så kan jag helt enkelt skjuta på burken igen. Det vi kollar är ju helt sonika om träffytan har en Ridded Buddy och i sådana fall så lägger vi på helt sonika en kraft på den där ytan. Kraften har vi satt bara 1000 än så länge. Vi skulle kunna gå tillbaka till vår Shot Force och lägga på den till 9800 exempelvis och eh, köra det där. När jag nu trycker på en burk så borde den oh, flyga iväg så långt bort att jag ser den inte ens längre. Det där var kanske lite för mycket kanon så vi tar och ändrar det där till kanske 100 exempelvis. Så på det här sättet så kan vi då eh, göra det hela. Och det vi har gjort är att vi använder informationen ifrån den här hitpoint och eh, den här informationen om hitpoint innehåller ju namnet på den kollidern. Om det är nu så att den kolliden som vi träffade faktiskt hade en rigid body påkopplad på sig då är det någon sak med fysik som helt enkelt kan appliceras på det där objektet. Och det vi gör på vårt fysikaliska objekt är att vi tar och utgår ifrån punkten där vi träffade den och så utgår vi från riktningen som vår Ray hade. Och sen tar vi därefter och lägger på en kraft i den punkten, i den riktningen som vi vill ha kraften och burken flyger iväg jättebra.